Välkomna till Riks och välkommen tillbaka Gunnar Sandelin. Ja, men tack så mycket, det är kul att få vara här igen. Ja, du är ju en erfaren journalist och skribent och du har varit hos oss på Riks flera gånger och talat då om demografi och om kopplingen mellan invandring och brottslighet. Och vi tänkte ta upp det ämnet igen. Och du, det kom ju en undersökning från Brå 2021 för 2 år sedan som vi ofta hänvisar till här på Riks. Och den bekräftar ju då att vissa invandrargrupper är kraftigt överrepresenterade i brottsstatistiken. Men det du ska berätta idag, det är det att den kunskapen, den fanns egentligen redan, fast politikerna säger att de inte såg någonting komma. Berätta lite. Ja, Brå gjorde ju sin första stora undersökning 1996 och den var baserad på en 4-årsperiod 85-89. Och där såg man redan då, trots att invandrarbefolkningen var en tredjedel så stor som de är idag, att vissa grupper stack ut markant när det gällde överrepresentation. Det vill säga överrepresentation är hur mycket vanligare det är att någon är brottsmisstänkt inom den egna gruppen jämfört med svenskarna. Just det. Och det kunde man se redan då och tyvärr så lades det på is. Det kom ju mycket med socioekonomiska faktorer som förklaringsmodell. Men Jan Ahlberg som var chef och huvudförfattare i den här utredningen, han var väldigt tydlig med att svenskarnas fördomar om många invandrargruppers kriminalitet stämde. Och han sa att det var ett omvänt kausalt samband. Du blir kriminell därför att du blir inte kriminell för att du är arbetslös, utan du blir arbetslös för att du är kriminell, så att säga. Ja, vi förtydligar det här lite grann. Du menar alltså på att det här undersökningen från 1996, då hade man ännu inte tagit fram socioekonomiska faktorer som en förklaringsmodell. Det kom senare alltså. Ja. Och där var man mer rak och tydlig, men tyvärr så fick inte den 96an den genomslagskraft som den var värd, för den var väldigt tydlig i sin utformning. Ja, men vet du idag hur människor reagerade på den undersökningen då? Ansågs den oanständig eller var det bara, ja men så är det väl? Ja, det var lite åt det hållet att det är så här det var. Det var nordafrikanska grupper som stack ut från Mellanöstern och det. Men det var ju fortfarande så att vi hade inte sån omfattande invandring då. Nej. Den stora skjutsen kom ju på 2000-talet, så att problemet var inte av de digniteter som det är idag. Mm. Men det viktiga som du vill framföra idag här och som vi snart ska titta på några bilder, det är att den här kunskapen, den fanns redan 1996. Ja, man kunde se det komma redan då om man velat alltså. Ja. Du, vi ska gå över till skärmen och så ska du få visa lite bilder. Ja. Vi går över. Ja Gunnar, då har vi några staplar här på en bild och då gäller det alltså undersökningen 1996. Eller hur? Kan du förklara lite grann vad det är vi ser här? Ja, här har vi slagit ihop några olika områden som är grov brottslighet, rån, våldtäkt och mord. Och då kan vi se att redan då såg vi att det fanns en nästan 6 gånger så stor överrepresentation som ni kan se i den här mörkgröna stapeln här när det gäller afrikaner. Och det var mycket nordafrikaner då. Västra Asien är lika med Mellanöstern, inklusive Turkiet och Afghanistan kan man säga. De hade nästan lika hög överrisk när det gällde grov brottsmisstanke. Östra Asien som är typ Japan, Kina, Korea, öster om Pakistan ligger på samma nivå som svenskarna när det är brottsmisstanke. Och så var det Latinamerika, det fanns en del invandring från Chile till exempel då och så vidare. Men det här är samma mönster som vi har idag. Ja. Och vi kan, även om det var som jag sa tidigare att vi hade en tredjedel så stor invandring som då, så kunde vi se det komma redan då om vi ville göra det. Mm. Och för de som inte är vana med sådana här staplar så har vi alltså 1,0 Sverige då. Risken att man ska misstänkas för brott. Ja. Och sen så är det då hur mycket mer större risken är. Hur mycket det är i relation till Sverige helt enkelt. Just det, överrisk i brottslighet. Ja, ja, vi tittar på nästa bild då. Vad gäller det här då? Det är misshandel, det är också ett grovt våldsbrott. Och det är alltså fortfarande 1996? Det är 1996 och som jag sagt, det är gjort mellan 1985 till 1989 under en 4-årsperiod här alltså. Den presenterades 1996. Okej, men undersökningen är egentligen från 80-talet här? Ja, den är från 85 till 89. Okej. Mm. De som är registrerade för brott då, men den är presenterad 96. Mm. Vi kan se att Afrika toppade mörkgröna, Västra Asien, Mellanöstern 4,5,
lika lågt på nästan på östra Asien där och så vidare. Mm. Så att vi, allt det här stämmer överens om hur det är idag. Man kan ju säga så att till Bråutredningen 2021, vet du, ja, just det. Så var det ju 25 år och egentligen 25 förlorade år när man pratade väldigt mycket om socioekonomiska faktorer, men som jag sa tidigare så var det omvänt kausult här. Man såg liksom att brottsligheten var ett uttryck för hur man levde. Ja. Alltså du menar så, det är inte så att oj, jag är arbetslös, då måste jag bli brottsling, utan det där att man är arbetslös, det hänger ihop med att man har asociala beteenden. Du får inget jobb för att du är asocial helt enkelt. Det är det som har rakt ut i den Brå-rapporten. Ja. Du, jag måste bara fråga, för det här är ju rapporten från 1996. Sen kom det en 2005, men den tycker inte du är så intressant, eller? Den var fullständigt urvattnad. Det gick inte att göra några relevanta jämförelser. Brå ändra liksom på områden, länder och vilka som ska föras till vissa kategorier. Man har inte brottsrubriceringar kopplade till etnicitet till exempel. Mm. Man ändrar åldersspann. Mm. Det är väldigt, väldigt svårt att jämföra. Om det är medvetet gjort eller inte vet jag inte, men det är så under de här tre Brå-utredningarna att grundfakta behandlas på olika sätt, så att det går liksom inte riktigt att göra parallella jämförelser. Nej. Därför har vi delat in det här på ett speciellt sätt för att det ska bli överskådligt. Ja, men då kan vi väl gå fram till nästa bild som jag då tror gäller undersökningen som kom 2021 nu, eller hur? Just det. Och här har vi fler saker. Vad är det här för någonting vi ser? Ja, det är andel misstänkta män och överrisker. Alltså det är mellan 2015 och 2018, så det är en fyraårsperiod där också. Mm. Och där kan vi se att för första gången så var det ju större överrisk för de som var andra generationens invandrare. Och där kan vi se det som är rött här. Mm. Nordafrika, övriga Afrika, Östafrika, Västasien, som tillsammans med Centralasien är lika med Mellanöstern ungefär. Fast Brå har ju placerat Turkiet i Europa, så att det är en skillnad där jämfört med de andra diagrammen. Men det, man kan se att mellan en fjärdedel och en tredjedel är brottsmisstänkta utav männen från 15 år och uppåt där. Som tillhör, alltså, om vi tar längst upp här till exempel, Nordafrika. Andel misstänkta 31,0%. Ja. Betyder det att 31% av män med ursprung i Nordafrika har varit föremål för en brottsutredning? Under en fyraårsperiod, om de är 15 år och äldre. Ja, just det. Mm. Och det kan vi se, utrikesfödda, det är lite lägre siffror, men det är ändå väldigt höga siffror. Allt det här återspeglar ju i en återspegling utav 1996 års Brå-rapport. Mm. Så att det var och då har det gått 25 år, förstår du, emellan. Mm. Som har varit där vi har pratat om socioekonomiska faktorer och mer projekt. Och vi har haft en minister som inte ville ska ta fram den här kunskapen. Ja, nej, det satt ju långt in innan den här utredningen 2021 kom, för han sa ju bara att rensar man för socioekonomiska faktorer så blir det ingen skillnad. Just det. Vi tar nästa bild då, ska vi se. Och då är det fortfarande undersökningen från 2021, men vad gäller detta då? Rån, mord och våldtäkt har vi slagit ihop här och, som grova brott. Mm. Och där kan vi se Afrika i mörkgrönt, Västra Asien som är lika med Mellanöstern i ljusgrönt, dominerar med mycket hög risk i förhållande till svenskarna, mellan 6 till nästan 9 gånger så vanligt att man är brottsmisstänkt under en fyraårsperiod för de här grova brotten. Mm. Latinamerika ligger ju lite högt också, men det är just där när det gäller Mellanöstern och Afrika och framförallt då när det gäller män från 15 år uppåt som det är höga siffror. Ja, och gäller det här män eller gäller både män och kvinnor? Nej, det här är jämfört med svenskar överhuvudtaget. Just det. Så siffrorna är ännu högre om man bara tittar på män då? Ja, det var ju det vi gjorde i förra diagrammet. Okay, just såg vi att det var upp till 31%. Just det. Men vi ser ju, om vi jämför med det som vi såg förut från 1996, så är det ju samma färger här ute till höger som ligger högt. Jo, det är det jag menar. Ja. Hela poängen med allt det här är ju att man kunde se det komma om man bara ville. Va? Vi har ju fått det bekräftat hela tiden, men man har gömt det bakom en dimridå att det är socioekonomiska faktorer och det är det svenska samhället som är strukturellt rasistiskt och ja. Allt möjligt sånt där. Man har ju gjort allting för att inte utpeka de här individernas ansvar för sina handlingar när de kommer till ett land som ger dem en chans faktiskt. Mm.
Sen kanske vi ska blicka lite framåt, kanske man kan våga säga, eller vad vi eventuellt kan vänta oss om vi tar nästa bild då. Nej, det är övergrepp i rättssak. Ja, förlåt. Vi tar den här först. Jo, jag tycker, och det här tycker du är viktigt, sa du. Det tycker jag är viktigt, för övergrepp i rättssak handlar ju om att skrämma vittnen till tystnad. Va? Just det. Och det handlar om att vara aggressiv både innanför och utanför rättssalen. Och det är ju liksom grundbulten till alltihopa. Om du skrämmer folk till att vittna, hur ska du kunna få en brottsstatistik som är relevant om folk inte vågar anmäla? Nej. Och här ser vi återigen med Afrika och Mellanöstern, det vill säga Västra Asien, att det är topp när det gäller. Och sen kan man ju fråga, perioden 2015 till 2018, då har ju gängkriminaliteten inte tagit fart än. Om du skulle göra en undersökning idag så kanske de här staplarna skulle vara betydligt högre. Ja. Och framförallt volymerna. Ja. Så att det här går ju tillbaks. Ganska långt tillbaka i tiden med tanke på... Ja, det är redan 5 år sedan då. Som det... Explosiv utveckling som vi har haft alltså. Mm. Nu då ska vi se om vi får i nästa. Nu börjar vi prata medborgarskap här. Kan du förklara den här bilden? Ja, vilka är det som får medborgarskap i Sverige? Det här är medborgarskap från millennieskiftet till första halvåret 2023. Och då är det nästan 1,2 miljoner människor som har fått medborgarskap. Och då ser vi att Syrien och Irak, de ljusgröna, ligger i topp. Upp där. Mm. Och det är Mellanösternländerna. Det är också de som är högst överrepresenterade i kriminalitet. Jag säger inte att folk som får medborgarskap nödvändigtvis skulle vara kriminella. Nej. Men det är ändå från de grupperna som har en hög brottsmisstanke som vi ser det. Va? Och sen kommer Somalia på tredje plats. Finland har kommit upp, därför Finland har möjlighet sedan 2003 till dubbla medborgarskap. Så att det finns en anledning till att de ligger där. Mm. Men som vi ser så är det här är bara grova drag. Vi gjorde ursprungligen ett diagram på 20 länder, men det passar liksom inte riktigt bra. Det här är väl 2 exempel på länder i Mellanöstern då? Ja, och Afrikas horn. Just det. Och hur kopplar du ihop det här med det som vi tidigare har sett, om du ska förklara det? Ja, alltså jag blir orolig, va? Därför att om vi fortsätter att bevilja i så stor utsträckning människor från Mellanöstern och Afrika medborgarskap, och de är så högt överrepresenterade när det gäller kriminalitet. Mm. Och vi vet att det är mycket gängkriminalitet är kopplat till de länderna också. Så är det naturligtvis en indikation som man har all anledning i världen att känna obehag inför, att det finns ett sånt samband. Varför blir de svenska medborgare så kan vi inte utvisa dem heller på samma sätt. Hittills i alla fall, det får vi se om det kan ändras. Har vi inte en bild till, tror jag? Jo. Mm. Här, vad är det här för något då? Ja, det är första halvåret. Ja, 2023 bara. Ja, bara för att se. Det har vi, alltså, 2010 tror jag att det var 30 000 beviljade medborgarskap. 2022 var det 90 000, så att det har ju skjutit fart in i helskotta. Mm. Och här har vi liksom, vi går mot liknande siffror då 2023. Och det är också de här länderna, Syrien, Eritrea, Afghanistan, Somalia i topp. Indien är väl mer arbetskraftsinvandring och så vidare. Polen är väl rörig arbetskraft inom EU som stannar kvar och så vidare. Men det är samma mönster. Och jag vill bara peka på det och säga att det här tycker jag är oroande i alla fall. Ja. För vad du säger är ju det att från de regioner i världen där vi då har människor med högst brottsbenägenhet, det är de som nu får medborgarskap i Sverige. Så är det. Ja. Alla får väl dra sina egna slutsatser av det, tror jag, inför framtiden. Och se vad politikerna drar för slutsatser de närmaste åren. Gunnar Sandelin, som alltid är jätteintressant, värdefulla siffror. Tack för att du ville komma till Riks. Ja, tack så mycket för att jag fick komma hit. Och tack för att ni tittar på Riks.